shall make a batch of beer, and in this bin that's very well cleaned, I have put approximately 5 liters of hot water and 2 kilos of sugar. And then I open the beer can. And put all of it in the bin. And then take hot water again to get the rest of the concentrate. And then I clean the spoon. Put that as well. I'll take more. And now I have taken all of the concentrate from the bin. And in that stage I make some blending of it, or what we call. That's enough. So the next step is to
fill the bin up to 24, 23, 24, 25 liters, what you like. It's not important anyway. With cold water, fresh cold water. Yes, at approximately 25 liters. Excuse me. And then I open the yeast. And pour it on the surface, and then I take the cover and close it up. And it's important not to leave the bin open, because it will very soon be infected. And then an airlock, and as a final you put on that label. After the first day you can see there has been foam over the surface. And you can see the airlock. It's bubbles came very common, and you can see some sediment in the bottom of the bin as well. And it looks dark. This is quite dark, and that's because the type of the beer as well. But you can see there is some yeast on the wall, inside wall of the bin as well.
I started this brew 12 days ago. It have taken a little bit longer than 10 days because the temperature has been lower than 20 degrees because we have so cold weather. As you can see, we have a lot of snow now. But anyway, about the beer. The surface of the beer, you can see there is small islands of foam, but the rest of the surface is clear now. And inside the brewing can you can see this old foam on the edge, but not so much inside. And as well, the airlock doesn't bubble anymore. A few bubbles a day, not more than that. And now it's time to start filling the bottles. I have already washed them. Last one. En havsörn framåt svävar, vilar på vingarnas fart, sväjar mot havsytan ner. So, and then I take out the siphon. Andungen skyndar att fly, vingarna små emot svallvågor slå som på öde havgård. Men i en vik man hör musik i just denna ton. Man tar ett gott och man får upp konversation. Min fröken vet ni var jag stod i Dafrons strand. Jag såg en havsörn som slog ner och tog en hand. Havsörnar vingarna skrämmande nådde vår flyende. The next step is to remove the airlock, and I press on the cover at the same time as remove it, because I didn't know that this water could infect the beer, so therefore I must do this very quick. Kunde hon ej komma loss? Nej, hon försökte förstås. Men kära liv, såna klor sitter i. And now you can see the surface. Drickfri. Och min herre There is small bubbles and a little bit of så därför är jag också rädd för era klor. Ni är nog farlig, mycket farlig, säger mor. Inte för det ni är rädda, jag tror. Ni kan likna en and som vill fly undan, ja, ur era klor. Aj, vad ni trycker min hand. Gör jag förlåt mig för all del jag ber. Folk pratar, vet ni, så mycket om er. Jaså, jaha, men det gör inget alls för ni dansar så här. Be careful not to take any sediment with the beer.
the rest. Till flicka, jag skriver till min vän. Jag förstår den 19 i denna månad. Jag har prydigt hennes kammare med blommor och med. And I clean this siphon again immediately. This Många länder på vår jord, många flicka har jag närmare beskådat. Men när pengarna tog slut, då fick jag ensam gå ombord. Man får ångra mången gärning som nu. And now I must prepare here for the bottling process. So I take this away for a moment, the can, the brewing can. Där man tager fram porträttet man i kistelärkan har, ja då känner man att ingen är så rar. Och det lockar och det viskar och det hugger och det drar när man ser på bilden av sin svenska flicka. Den som ständigt är på land och hos sin älskling vara kan, vet ej hur det känns ombord. Now I have a small can. Skans och så ut igen och alle man till väders. Där orkanens alla jävlar på Atlanten går till dans och för jämnan skall en sjöman bak i hand. And I take some amount of the beer. It doesn't matter how much, but about half. Hajaren man skåda får på sjön, och en sjöman kan bli lurad på sin lön. I min stuga ut i Bohuslän, jag väntar på min vän. Jag har lovat henne giftermål och trohet. Then I have sugar, and I take 2 of this size. Så skön. Jag har prydit hennes kammare med blommor och med grön. So much. Väggen hänger tavlorna så skön. Vill ni veta vad som hänt mig? Jo, något ganska lustigt må ni tro. Ut i källaren freden här om natten blev jag instängd. And then you have to blend it until you didn't hear the noise of the sugar in the bottle. Månen ner i källarens sal. Som jag sitter där i måneljus, hörs i trappan något ljud, ett sus av en ängel kanske, eller någon säl ur akademin. Lutan bort i hörnet rörs där. Then put it here. And blend it like that. And then I take some and now it's ready for bottling. Till den nya tidens väktare för våra usla begär. Jag har hört sabrat med värdig min att på fredens krog man dricker vin som ni får av guden Bacchus och som ni inte köpt här. Det får inte ske, ni ska genast ge Bacchus och hans följesparken. Man har sagt dig att mästar enda natt Afrodite står på marken, och att Apollon lär ju spela hos er utan tillstånd av mig.
Ack, herr direktör för nykterhet, vin och sprit och öl och sedlighet. Svarar krögan, det har aldrig dessa gudar fått se. Ingen kan mig förebrå att jag ej är brattsystemet till behag. Ej en droppe mer än ni tillåter vill jag gästerna ge. Men ers härlighet, det var en poet som blev instängd här om natten. Och han sång det där som gör er besvär. Jaså, sa det braten. Är det inte själva fan att det ska finnas poeter i stan? And if there is some of the bottles not filling up completely, I do it afterwards. So there will be an equal level in them. Det blåste vind från Samarkand och i en brokig kjol som fladdrade. Because this is very fast way to fill them. I gamla Bella Mirafjord, en skön brunett på 17 år, och sjöng och hängde tvätt. Hon hängde upp sin lilla röda blus på fikonträdets gren. Hon lyssnade till vindens sus, hon log åt solens sken. Hon vände sig med kustbons blick mot havets blåa rand och såg 3 segel som där gick, 3 röda segel som där gick med väldig fart mot land. On my caps, and I choose red this time. And then I wash the caps. Nådeland tog stigen att det blev ett träd och en fjärde eld bestämde styrde in med vikingar. The last thing I do is to make a note in my notes and take this and put them on the bottles, and I make a note on them, the brewing date and what kind of beer it is, and then these bottles should stay in warm place for 2 weeks, and after that I put them in cold environment and until we drink them. Hög han får och marken färgas röd, då störtar hon med blottad barm mot kämpen ifrån nord. Han hejdar sig, hans blick blir varm, med söderns dotter på sin arm går vikingen ombord. Men den som diktat dessa ord, en son av Bohuslän, han längtar ofta från vår nord till sol och fikonträd. Hans blod är hett, hans sinne lätt, och strängarna han slår. Det sägs han är sitt glada sätt utav en ung och skön brunett, Annabella Mirafjord.